5, 4, 3, 2, 1, kör. 120, svag höger plus, 60, svag vänster minus till kraftig höger plus, 50. Kraftig vänster plus, öppnar och nyper trångt, tvär höger lång, nyper minus, 60. Medium vänster halvlång över litet grön, 50, svag höger plus. 40, medium höger plus över krön till svag vänster över litet krön, 150. Tvär höger minus, del inne vid hus, 50. Kraftig, krön 180, stort lyft 50. Medium höger plus till medium vänster, nu öppnar till krön 300. Långt krön 180. Vinkel vänster i vägskäl, hinder inner och ytter. Snyggt. Litet krön 40, tvär höger minus 50. Vinkel höger i vägskäl, hinder inner och ytter 120. Medium vänster, medium höger över krön, håll in 100. Krön 50, medium höger minus 50. Medium vänster plus, halvlång nyper, tvär minus. Dubbelvarning, chikan, håll vänster. I kraftig höger plus. Till kraftig höger minus, hinder ytter smalt. 30, tvär vänster minus, 60. Lyft, 300. Över flera krön. Krön, 60. Vänster minus, medium höger över lyft, håll in, 80, full höger, lång krön, 80, svag vänster nyper medium över krön, 80, medium höger, 80, svag vänster 250, långt krön, medium vänster över krön, 40, mål. 40. Medium vänster plus över krön.